David, du är lego knäckt sämre. Ja, men nu gör vi så här då. Hjälp. Det där är alltså en... Det där är en skäggdosa. Det är en... De har dykt upp lite om en vikingarna här i liknande. Och så finns, har man sett i en del... Även grekiska och äldre kulturer har liknande apparater. Och sen faktiskt... Sen är det någon jävla kultur som har ungefär liknande. Men vikingarna körde skäggdosor. De såg ut ungefär sådär. Beredd? Ja. Fan, det är ett träff. Kolla här. Jag rakar honom. Du skrämde den faktiskt. Men det är, jag måste gå ut. Det är en sån träff faktiskt. Ja, det var snyggt. Fan. Beräknat det. Vi får nöta den en gång till. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Kommer den där? Ja, det är träff igen. Lätt så här. Väl. Snäll mot er. Det är ju exakt lika många. Ja, har du kört? Nej. Om du filmar mig. När jag missar eller träffar. Håll bara stilla så här. Rita Gagarin. Du kan få med den här som står ner och vill. Så det här kan man säga högeuropeisk, centraleuropeisk, östeuropeisk och arabisk. Nej, araberna har inte de en som är ännu mer... Jo, de har en som är jättestor. Varför hade de böjda och raka? Är de bättre eller är det bara... Alltså, grädd, det här är ju ett sätt att försöka och... Den här är ju en stor fördel, den kan du sticka med på ett annat sätt. Mm. Och i effektkonsten så är det viktigt att kunna sticka. I och med att vi har mycket, hade mycket tyngre rustningar, vi hade ju alltså ringbrynjor och sånt i, av en sån kvalitet som inte de arabiska. Mm. De här var sedan snabbare på ett sätt. Men man huggs ju genom pansaret också. Fördelen med den här det är att den skär som en yxa när du hugger. Du får en huggande, skärande effekt. Det får du inte på samma sätt när du har ett rakt klimma. Så den här är ju böjd, så den här är väldigt kraftfull, den går ju igenom väldigt mycket. Och det är ju samma effekt med den här. Så det är en fördel med den här, men nackdelen sagt att det är svårt att sticka med den. Det är inget bra stickvapen.
Den använder man också den piggen. Det är någon. Så man kan säga att det här är två hybrider av det här. Det här försöker man kombinera i Östeuropa då, där man hade mycket kontakt med Arabien och arabländerna att på något sätt. Men det var väl vikingar var väl ligga och knäckta där i. Absolut, väringarna. Det som är Turkiet idag va? Ja, de var väringar där. Ja. Och det finns ju väl dokumenterat. Du frågar väl deras livvakt där kungen ja, det fanns ett, i de hade några hundra europe eller ja, nordbor då. Men det var nog inte bara vikingar norrmän utan det var nog tyskar allt möjligt pakt typ norrifrån. Men var inte det speciella livvakten? Jo, det var det. En del gjorde väldigt fina karriärer. Kom hem med mycket guld. Mm. En del kom ju onåd. Det här finns, läser man Dick Harrisons, han har gjort en bok där han har följt 10 stycken människor. Och då har han bland annat följt några nere i Europa då, där de har varit väringar faktiskt. Så det finns väl dokumenterat just de här händelserna. Mycket intressant faktiskt. Mycket intressanta öden han har lyckats fram. Ändrade på metoden att strida, alltså de som kom tillbaka, lärde de sig några nya tricks som de tog med sig tillbaka hit? Absolut. Efter romarnas fall så blev ju vikingarna kom ju då, blommade ju upp under vikingatiden, är ganska kort period, 200 år. Järnålder säger man egentligen då. Men under vår nordiska järnålder så blommar ju våra kulturer upp väldigt mycket. Och det kunde vi göra därför att det var ett maktvakuum efter att romarriket hade kollapsat. Det fanns ingen en centralmakt. Vi kunde åka runt och plundra och bosätta oss. Jag menar, vi tog ju England. Vi bosatte oss på England. Mycket Frankrike också. Frankrike också. Mycket, norra Frankrike. Mycket. Normandie. Ja, Normandie. Det är nordbor alltihop där nästan. Så vi, så att säga, kulturockupation kan man säga. Så England var ju ockuperat i princip. Det tog vi ju helt enkelt och bosatte oss. Sen blev vi ju engelsmän där. Så mycket tack vare det maktvakuumet så kunde vi sprida ut oss. Faktiskt. Det var väl bra för oss. Men vad hände sen efter 200 år? Sen blev det ju slaget vid Hastings 1066. Då säger man att då försvann vikingatiden. För då, det är ju engelskt. Engelskt egentligen. Men då blev då vikingakungen, nu kommer jag inte ihåg vad han hette då, blev besegrad och så kom det ju då ur engelsmän så att säga. Men det är alltså människor som bott där i flera hundra år som slogs med varandra. Och det är mest släktfejder har jag uppfattat det som. Jag är inte jätteinsatt men det är typ ungefär som jag hade i Sverige. Det var ju Sverkerska och Eriska ätten som slogs med Östergötland och Västergötland. Det var ungefär så. Men de lyckades driva tillbaks vikingarna då, eller ja, normander och saxar var det väl egentligen. Om man vill anlita dina tjänster eller era tjänster här, om någon hör det här, ser det här, var ska man ringa, vem ska man kontakta? AUG.se, adamurmangustav.se, för ordning alltihop. Bra, tack. Så, varsågod. Gissa varför den här är böjd. Det fanns 50 år äldre yxa, så det är nästan exakt likadant, fast en rak pik, precis som den här. 50 år ungefär, sen var han böjd. Och då när man rider och så slår någon i huvudet så är det lättare att få ur den om den är böjd. Och det jag sa det till Timmy förut, då får man fråga hur många skallar ska du krossa innan du liksom kommer på den här produktutvecklingen? Ja, det funderar jag över. Hur man kommer till smeden. Hör du, ska vi inte göra en böjd sån här istället? För den är lättare att få ur skallen då. Fan, vilken bra idé. Men jag gör en sån. Ja, nu ska vi testa då. Och du tar dem till magisk fyr. Jag kan ta er, vi kan byta, du kan ta den här gruppen. Okej, lag 1 är skadig. Den här grejen, det är inte så mycket alltså, råstyrka eller sådana här grejer. Hur många trianglar kan du få det till?
Ni får säga till när ni tycker själva att ni är klara sen. Får ni hjälp med eller? Det är ingen fyrkant. Nej, magisk fyrkant. Alltså, hur många fyrkanter, inte trianglar? Hur många trianglar kan ni få ut? Hur många trianglar kan ni få ut ur den här? Eller? Ja, det är mer, 11. Sen har du... Hur ihop det där igen, och så 12, och så blir 13, och sen så blir en jävla massa mer. Ja, det är en jävla massa. Du har ju en till där. Mm. 2, sen så blir det 3. Bara sådär. Alla kör tyst, och sen den som är för högst. Den som är för högst. Jo, det måste vara så, för man hittar inte på den. Ja, jag lägger ner den. Vi zoomar in alla tävlande här. 32. Ja, vi drar till med något. Vi lämnar, annars lämnar vi VO. Ja, 30 plus är det i alla fall. Mm. Man måste ju vara. Sen typ 32. 32 då? Ta 32. Så det säger 32. Fundera ett tag. Ja, okej. Jag får hösta ju inte. Men är ni säkra så får man säga. Nej. Jag har ingen app som kan räkna det här på. Ta en bild bara. Klick. Ja. Det blir jävligt många alltså. Men om vi börjar med de största trianglarna och går inåt, då borde vi ju göra det. Börja räkna ändå. Det är ju de här. Det lyckades inte i liten. Ska den få?
avsnitt. Men vi... Bra. Det var bara en kvar. Bra. Ja. Det är den siktar längre ner. Tror du? Mer till höger än var, när du siktar mitten. Så du siktar höger ner. Ja, den flyger. Det kanske är lättare. Det kanske du ska sikta precis. Du ska berätta. Du ska upp till höger ögat ska du. Vi gör så här istället. Innan du... Du siktar väl lägre. Alltså kasta den. När du håller på kinden så där så får du ett parallaxel och innebär att du... Ja, nu var det lite lägre än då. Jag bara att jag öppnade på luften. Bra! Men vart var du tidigare då? Mulligan! Där uppe, ja exakt. Där. Det är så här, det är ganska enkelt. Du tänker att pilen ligger så och sen håller du den här. Då innebär att du siktar efter spetsen. Då får du liksom en hög vinkel. Då får du en vinkel uppåt. Då får du upp den här. Då får du automatiskt ner spetsen dit och då vill ha den. Så du måste tänka dig med ett rör, du ska titta igenom pilen. Så när du snabb skjuter så tar du bara upp den och sen släpper den i princip. Ja, det är det jag brukar. Där. Oj. Självskjuter. 10 poäng. 10 upp i det. Ja, värdelöst. Tack så mycket. Varsågod då. Det är bra. Vi kan följa med timmen där. Då byter vi. Ja. Ja, vi måste få bonuspoängen då. Jag sätter mot 20 och vad kan vi kalla det här? Det här var, vi ska kalla den här lilla videorullen. Det här är en medeltida femkamp. Medeltida femkamp. Och så här gjorde man i Nordeuropa på 1200-talet kan man säga. Efter vikingarnas storhetsperiod. Ja. Det var när kristendomen har slagit in ordentligt här. Mm. Vi börjar få kungar. Det är den första kungen vi har egentligen. Kung Valdemar, son till Birial. Mm. Han som grundade Stockholm. Men varför slogs de egentligen? Alltså det verkar ju... Jag inbillar mig att det borde få ett smartare sätt att vinna krigen och skicka en massa folk som slaktas i onödan. Nej, diplomatin vill man ju naturligtvis lösa så mycket som möjligt. Gifta sig var ett bra sätt, ja. Men här var det ju brödrans strider. Aha. Så det var ju bröder som inte var sams. Mm. Och otrohet och sådana saker. Mm. Så det var... Och så goda kristna måste man slå ihjäl några stycken för att det ska bli rätt. Ja, välkomna fram. Ni kan ställa här, ska vi som man gör. Vad var det? Vad var det? 32. Jag sa det första gången. Klart slut.